Elva 64 y mate 3B se vux o Elva 41 y mate 3C. Okay. Beräkna ruten ur 4 och ruten ur 9. Du kan skriva det. Ruten ur 4 och ruten ur 9. Så har vi ruten ur 4, eller jag kan göra där under, det är 2. Ruten ur 9 är 3. Så har vi 5. Tar vi annan, B. Ruten ur 4, det betyder med ruten ur 9. Det finns två sätt ni kan göra med den här. Antingen ni tar ruten ur var för sig. 2 multiplicerar med 3 är lika med 6. Eller ni multiplicerar den ruten ur 4 gånger 9 är 36. Och ruten ur 36 är 6. Ni får bestämma vad ni vill göra. De är likadant. Det här är den lagen som vi har. Okej, okay. C. Vad har vi för... Vad har vi där? C. Ruten ur 2 multiplicerar med ruten ur 8. Det har jag haft den här i min exempel. Ni kan inte göra mer än att ni ska multiplicera dem. 2 gånger 8 är 16. Då får ni 4. D. Jag kan hämta en annan penna så att ni blir inte förvirrad. D. Så ruten ur 2 i parentes upphöjt till 2 och därmed ruten ur 8 multiplicerar med ruten ur 8. Den här betyder att de tar varandra. Så har vi bara 2 där nu. Adderat med ruten ur 8 och ruten ur 8. Då har vi ruten ur 64. Så ger oss 2 plus 8. Så får vi 10. Hoppas att ni ser det.